Jag känner min hjärna bäst. Jag vet vad den behöver. Ett rejält kokstryk. Ilsken almanacka. Om jag ska förhålla mig enligt almanackan så blir livet bittert, allt genom svart. Med undantag för speciellt utvalda dagar, då ser jag rött. Om jag kunde, döden lever. Om jag kunde skulle jag döda fanskapet. I mitt huvud. Jag säger vad jag vill till mig själv. Jag pratar med någon i mitt huvud. Idag är han snäll. Och så kom döden. Min syster lekte på ett hus med livet. Som förgrep sig på henne. Sen kom döden. Och gjorde samma sak. Bonusdikter. Vill du ha en? På nätterna plockar jag stjärnor som en galning. Men det går bara om jag står på tå. Jorden är platt. Det var inte förrän han gick upp på nedvänd som man förstod att han hade blivit lurad. Tack.